Det har ju varit lite speciellt att repa nu för att man inte har någon publik. Så man kan liksom inte hämta energi som man annars gör från en publik. Så att jag vet inte, för mig har det varit att så gå in i någon slags bubbla och bara ladda med energi inifrån typ, och hämta det där. Och något annat som är annorlunda är din roll här ikväll. För du ska ju inte ta emot ett pris eller nominera utan du ska sjunga. Ja, ska uppträda. Det känns jävligt kul faktiskt. Jag är sjukt taggad. Och vad är det du ska sjunga för något? Jag ska sjunga en singel som jag släppte i fredags, Lights. En låt som jag har skrivit själv. Så det känns skitkul att få göra det här också på självaste Guldbaggen. Där jag ju ändå är ganska hemma. Så det känns skönt och kul. Kommer vi få höra eller se mer av dig framöver? Både och hoppas jag. Jag har en skiva på gång så den kommer ni få höra. Så ska jag ju skådespela massa mer.